I den lilla byn Jaworzno, strax 5 mil utanför Krakow, så ligger Jelen Rynek 24. När man först lägger ögonen på det så ser det ut som ett helt vanligt gammalt hus, men som i detta fall har många mörka hemligheter. Den här historien börjar på 1940-talet när Marika och hennes man Theodor bestämmer sig för att bygga ett hus som de kan bo i tillsammans med sina 2 små barn. Detta är dock inte en lycklig historia. Mannen i familjen Theodor sägs vara extremt våldsam och flertal grannar vittnar om att det ofta hörs mycket gråtande, skrik och bråk inifrån huset. Bara något år senare försvinner barnen spårlöst och strax efter det så flyr både Theodor och Marika landet. Snacket går i byn och man misstänker direkt att pappan mördat de stackars barnen. Ryktena bekräftas allt mer när polisen en tid senare skaffar en husrannsakan och hittar 2 blodiga verktyg i källaren, men ingen spår av de försvunna barnen. Varken Theodor eller Marika går att hitta, så fallet blir kallt. Byborna är dock övertygade om att Theodor ska ha slagit ihjäl sina barn och begravt dem någonstans på tomten. Vissa rykten säger även att de har begravts i källaren. Efter detta så var det nya familjer som både kom och gick, och det sägs finnas 30-40 dokumenterade fall där familjerna bara lämnat mitt i natten och lämnat alla sina tillhörigheter i huset. Detta gick så pass långt att till och med den katolska kyrkan i Polen blev indragna. De alla enades om att utföra en exorcism i huset för att rena och få ut den ondska som sägs ligga innanför de gamla tegelstenarna. Vi kontaktade kyrkan i Polen för ett uttalande om detta, men prästen vi talade med ville varken bekräfta eller neka till exorcismen. Det enda han sa var att kyrkan ej vill ha någonting med det där huset att göra. Spola nu fram till 2016. Huset ägs av en man vid namn Peter som ville köpa huset för att hyra ut till personer med intresse för det paranormala. Affärerna gick dock inte riktigt som planerat och huset har nu legat i salu i cirka 5 år utan att en enda person har varit intresserad av att köpa det. Detta leder oss till idag. Nu har det blivit dags för oss att spendera en natt i detta hemsökta och mytomspunna hus för att se ifall de hemska ryktena stämmer. Finns det en ondskefull kraft i det lilla huset gällande Rynek 24 eller är allting bara hitta på? Det ska vi undersöka och ta reda på. Ja, mina vänner, här sitter vi då i en bil på väg till Katowice, lite utanför Katowice. Vi ska besöka ett av Polens mest hemsökta hus, om det inte är Polens mest hemsökta hus. Grabbar, hur känner ni på det här? Nej, men det ska bli kul. Tredje gången gilt nu. Det är det. Och det är, vad är det? 1,5 år sedan vi övernattade i sånt där hemsökt hus senast. Vad känner vi kring det då? Ja, det känns kul att vara tillbaka, men som sagt, alltså det är dags. Någonting måste motbevisas idag. Nu är vi här för bevis. Vi ska få saker på kamera. Vi har inte åkt hela vägen till Polen för ingenting. Det är poltergeisthuset. Det ska flyga grejer. Det ska vara fest här. Det vi vill fånga på film, det är ju någonting... Gud! Nej, men det är någonting alltså, onaturligt. Som att en burk faller ner från ett bord. Eller att en dörr öppnas, en dörr stängs. En vattenkran går på. Du vet, ljud. Sånt där vill vi fånga på film som verkligen vi inte har kunnat gjort. Alltså så här. Och det ni ska ha klart för er, vi kommer aldrig fejka någonting. Aldrig. Och vi har gjort 2 sådana videos tidigare där det i princip inte har hänt ett skit. Och vi är ärliga, händer inte ett skit, då kommer vi ladda upp den då och så händer inte ett skit. Men vi vill ju verkligen uppleva någonting på riktigt och få det på film. Det är vårt mål med det här. Vi är vid Jelen Rynek 24, Poltergeisthuset, många namn. Vad känner ni på? Ja, men vi mötte ju upp hon tjejen som gav oss nycklarna ganska nyligen. Det var hennes tredje gång hon varit i huset. Det finns ett och annat att säga om det huset. Jag har faktiskt inte kollat eller läst någonting om det. Det är mer Nej. Du som har koll på det. Exakt. För jag vill att det ska bli typ en real first reaction när man kliver in i huset och det man kanske eventuellt är med om nu då. Men alltså det ser ju snuskigt.
Det ser riktigt vidrigt ut. Det ser riktigt snuskigt ut. Men hon sa också att när hennes pappa köpte huset, jag tror det var 2015 eller någonting. Ja. Då när de öppnade upp och kom in, då var det alltså alla saker kvar som de här familjerna hade lämnat sen innan. Ja, så vi får se om det ligger några gamla roliga prylar man kanske kan leka lite med. Jag tycker vi går in och checkar huset och kollar hur det ser ut, vad som händer. Ja, vi kör. Just nu när vi kom in. I varje hus vi har varit i, då är det alltid såna här, så här Maria. Ja, men Heliga Maria, Jesus, kors. Alltså jag tror inte de hade det här innan. Det här känns som att de har smackat upp efter. Ja, det exakt. Jag känner lite sånt också, att de har lagt till lite så här vidare grejer efterhand för att det ska bli, förstår du? Absolut, den här mojängen. En gammal elfspelare. Ja, den har varit här. Här är John, här är min lilla trollerilåda för ikväll, boys. Jag kommer bjuda på en show där, jag och Tobbe Trollkarl. Okej, så det här är ju då vardagsrummet. Hon skrev att det fanns två soffor man kunde sova på, så jag antar att det är de här på. Så är det är här vi crashar för ikväll. Kom, sätt dig ner. Det är soffan här. Typ det här jag menar, alltså typ det är det här. Vem? Kolla här. Nej, det där är såhär... Kolla här. Sa-filmerna. Det här är... Vidrigt. Det här är en vidrigt. Det här är bara vidrigt. Vem birollar den jävla cykeln? Den här också. Den här. Jag måste bara säga det. Men så här. Vem kommer du hem till som har smackat ut det här på vardagsrumsbordet? Är den där hästen som snurrar runt? Kan man sätta igång den eller? Åh! Oh! Nej men lägg av. Jag pillar bara. Jag bara rörde den jättelite. Nej. Jo, jag svärt allt. Kom här, klar med dig. Fy fan! Sen, den här kommer gå igång i natt och sen kommer bara... Okej. Vi ska vara seriösa nu. Det är det. Vi kommer gå in med lite annan inställning den här gången. Vi kommer liksom provocera lite mer den här gången. Vi kommer vara i huset väldigt mycket längre. Vi är här mycket tidigare nu än vad vi har varit i de andra husen. Vi kommer vara alltså hela natten. Alltså klockan nu är 18.50. Så klockan är inte alls mycket. Och vi säger att vi lämnar här. Om det börjar bli kaos och det börjar hända grejer och det är ljud och allt möjligt. Eller typ vid 07 på morgonen någonting. Jag har ingen aning. Alltså vi ska ge det ett sånt ärligt och långt försök som möjligt. Försöker med allt möjligt. Vi har massa experiment planerade. Vi har massa grejer vi ska testa. Vi ska testa nya saker. Vi ska sitta ensamma. Vi ska göra mycket grejer. Det är 100% seriöst. Alltså vi kommer köra. Men som sagt, vi är inga proffs på det här. Vi är inte liksom, vi har inte gjort det här i 30 år. Så ni får ta det med en nypa salt. Vi är amatörer som vill se spöken på riktigt. Exakt. Liksom. Och det är så det är. Det är våran twist på det hela liksom. Alltså vad är det? Det är en gammal radio väl? Bro, det är en trälåda typ. Ja men inuti. Hur fan funkar det? Can you show us how to operate the radio? Can you put on some music? Can you please help us if there is anybody in here? Det här är lite kul också, för nu är vi i Polen. Och vad, alltså, om man nu ska försöka prata med de här andarna eller vad det nu är. Vilket språk kör man? Det är det. Vi har diskuterat och sökt på det här. Och vissa säger att när man dör så då spökena kan prata vilket språk som helst. Men jag vet inte, jag tycker det där låter helt sjukt. Det värsta är, eller inte det värsta, men någonting som är väldigt tråkigt. Mm. Det är att polackerna, de är inte så bra på engelska. Nej. Så det, vi kanske får köra lite Google Translate, men annars tänker jag att vi bara... Vi pratar lite svenska, lite engelska, bara testar allt möjligt som går. Får se vad som nappar. Alright, så är det lite trevligt. Men det här badrummet såg ändå fräscht ut. Ja men bro, det är nyrenoverat. Ja, så det här, de har ju hämtat American Home Makeover. What? Det är nyrenoverat. Vad händer? Ja, får se den där färgen där inne. Ja men jag tänker kaklet ändå. Ja. Men det var ju inte andra hand så. Alltså det är ju... Har du någon lampa eller? Ja. Och
Okej. Okay. Den här dockan också. Vad, va, alltså på riktigt? Ja, men sen, vem fan har en docka här när de står liksom bakar bröd och så bara har man en docka här liksom. Alltså, så här, det, ja, men alltså det, jag köper inte det. Det, är så här, det här huset är jätteläskigt och det är jättecoolt. Men vissa saker är planerade. Så här. Vad det luktar bajs i det kylskåpet. Då vet vi vart det var där. Du förstod väl själv att ingen har öppnat det här sen 2015 liksom. Men alltså tjaket där var ju inte så jättemycket som hände. Alltså det här, ja, jag vet inte, det var bara ett rum typ. Men varför har de så här? Vet man varför de har det? Det här är ju äckligt. Men vadå för? Men jag tänker så här gardinerna, vet man varför de har dragit för? Hon sa någonting om att det var, för jag frågade liksom, vad är det mest aktiva stället i huset, om det är så här i källaren, vinden. Och då sa hon, fönstret i köket och fönstret i vardagsrummet. Så antagligen, så de har väl täckt upp det där. Det där kanske också är för att det inte ska bli så massa reflektioner in om man filmar och sånt där. Det är ju bara bra. Men ja. Jag såg bara, kolla in här. Så här, bara när man ser två fåtöljer och det hänger ett Jesuskors här inne. Finns en lampa här inne? Fy fan, vad ja, det här gillar jag inte. Nej, boys, alltså, sitta här. Nej, men kolla, det här är också så här jätteäckligt hur de har lagt, alltså ställt upp det. Smacka en stol här, smacka en stol här. Ska man sitta här något? Smacka upp det. Här ska vara lite, här ska vara business talk. Okej, Samuel, tack för att du kom till min podcast. Mm. Det är du, jag och fadern då. Mm. Det är jättekul att få vara här, måste bara säga tack för att du bjöd hit mig. Tack, det känns jättekul att du kunde komma hela vägen till Jalla Rymek för min skull. Ja. Så jag tänker att idag ska vi prata lite on cam. Du har en podd som heter Off-cam. Ja, men precis. Jag gillar ju mer on-cam. Nej, men nu spår jag det här totalt. Nu spår jag det. Yes, vi går vidare. Om att din historia är om barn. Ja. Alltså som involverad. Jag pratade lite med henne om det här. Om historien om huset. Och hon säger att det skildrar sig ganska mycket. Och hon vet inte riktigt vad som stämmer och inte. Lokalborna som bor här och har bott här sedan grusåldern, liksom stenåldern. De hade berättat att på 90-talet så efter det hade varit något krig. Jag vet inte exakt vad det var för slags krig. Men så hade en pappa kommit tillbaka ifrån kriget hem till familjen här och han hade en son som han då låste in i källaren nere liksom. Han låste in och smällde igen liksom. Och till slut så dödade han honom. Men vad jag sökt upp online så har jag hittat att det är också en militärpappa, men att han mördade två av sina barn. Så att jag vet inte. I källaren? I källaren. Och det polisen, när polisen kom hit, de hittade inga kroppar. Ingenting, men de hittade liksom verktyg, blodig hammare och det var något annat verktyg. Det finns lite olika historier, men allting involverar den här arga, onda pappa, militärpappan liksom, som dödar ett eller flera barn och det är i källaren. Så att på något sätt, det man kan dra ut av det är att det är ett mord, minst ett mord på ett barn från en militärpappa som sen bara har försvunnit. Polisen kunde inte hitta dem, de bara försvann, alltså helt och hållet. Ja, det där är vidrigt alltså. Ja. Vi ska kolla in källan alldeles strax, men nu har vi en dörr här vi ska. Och det ligger två feta jävla spindlar. Oh my god! Wow! Ja, man kan ju säga att om ni kollar här så man ser ju, det är ingen som är här och underhåller och städar och skit. Vad finns det här inne? Åh, fy fan, vad är det här för något? Här är ett källan. Det är bara ett tomt rum, tror jag. Jag måste bara fråga. Det här är inget så här, men är det lutning på huset? För om ni kommer ihåg när vi var i pressgården, då var det ju lutning på själva huset. Ja. Och det gjorde ju att man vart ju typ snurrig. Ja, jag känner att jag tänker inte. Är det lutning här? För jag känner snurrig. Jag vet inte. Jag vet inte om det är dålig sömn eller inte, men... Jag känner ingenting. Den här trappan är jätteviktig. Ja, alltså, nej, det är... Nej, men lägg av. Nej, den här trappan är jätteäcklig. Ja, det är bra att lamporna funkar. Åh, fy fan. Nej, men fan alltså. Okej. Ja, den här lampan känns som att den här kan börja spaka. Ja, den här. Det är någon jävla... Det är en känsla som kommer i mina händer här nu. Varför var den där målningen lite halväcklig också? Var inte det? Varför? Men det här är typ en barnvagn. Ja, den här ser upp. Den kan ju vara det. Den här är ju fan. Ja, det här är ju tid. Här rullar den då. Det går som en rolle, eller vad säger du, Kasper? Ja, det här vet jag inte. Det här går ju som något
Från Europen. Ja. Fy fan, här finns ingen lampa. Nej, det var äcklig vind. Åh, oh, nice, kolla den här. Kolla den. Du, det fanns en liten gradlampa, kolla där uppe. Det är det här man vill se liksom. Nu var det jag. Exakt en sån här var ju i England på övervåningen. Det hände ju inte ett skit med den. Vinden vet ju inte om det, är, alltså om det finns någon speciell historia. Jag vet att det har ju hänt saker alltså, här. En vind är ju bara alltid. En vind är en vind. Kolla den här äckliga spegeln. Eller vad fan är det för någonting? Vad är det nu? Och en fågelbur, stackars fågel som bodde här. Det ser ju inte ut som att folk har bott här, alltså om man kollar. För det är, det är här, glasflaskor. Det är glasflaskor, det är pannor. Alltså så här, ja, absolut, lite obehagligt här uppe. Men... Nej, jag tyckte inte det var så farligt. Nej, det var inte lika... Man fick en sån äcklig vibe där. Jag tyckte det där rummet med... Röda. Ja, röda alltså, rummet. Här, jag kommer, alltså så här, för mig... Så här, jag tror inte mer så här, öppet sinne och så här. Men när vi är där nere, då får jag ont i huvudet som fan. Alltså typ som huvudvärk. Ja. Och så fort jag går ut ur huset, då är det chill. Och sen här uppe är det chill. Men så fort jag är alltså på vanliga våningsplanet, alltså då får jag ont i huvudet. Men det kanske är någonting som är lite mer mot dig. Det här känns inte bra. Nej, den här är inte stabil, Samuel. Det här, jag går inte upp där någon jävla stans, kan jag säga. Alltså du kan gå upp där, men det var bara äckligt alltså. Men den här var inte bra, den här kommer ju fucking knaka ihop när som. Den här är på sista, den här sjunger på sista versen. Ja. Jag går upp där. Oh, fuck, lampan går fucking manjas. Oh my god. Kolla hur mycket det... Vad är det som sker? Nej, men Daniel, det var så fort du gick upp så började det verka. Vänta, får man mer? Oh my god. Ja, fast okej, okay, lugn. Lugn. Okay, den här lampan är från 85. Alltså, där gjorde den inte innan. Nej, vi är inte Harry Potter. Vi... Typ sjukt här. Ja, men nu är det bra! Och nu gör den ingenting. Nej. Men det ska vi konfirma det? Ska jag gå upp igen? Vadå? Okej, men jag testar att klättra och filma på det. Jag tror det bara fog i systemet. Jag testar att klättra nu. Don't you like when I go up these steps? Is this you get angry? Oh, för fan. Filma lite med flashen också. Oh, du, det är ju riktigt vidrigt här uppe. Ja, ah, jag håller ju... Ah! Den kör du. Den körde! Jag fick med det på film. Alltså det känns på riktigt. Det jag, alltså det jag tänker när jag kollar upp där, det är att jag ska bara springa fram då. Ja, men så här, springa fram. För det är så här, om det är något fel på eller på lampan, då ska ni ju köra hela tiden. Men det är en gammal lampa. Det kan ju vara vad fan som helst. Ja. När man kommer ut här så har vi då ett garage. Och det är här, eller carport typ, vad man ska säga. Här, vet du fan. Tror du inte jag har en lampa? Nej, jag tror inte det. Ni vet om man tar luren. Ja, jag tror inte det är något speciellt här inne direkt. Men alltså dock typ så här, det är ändå ganska coolt och som är själva inredningen på väggarna. Ja, absolut. Alltså om man tänker, här är någon gammal så här kett liksom som någon har stått och whippat på varandra. Ja, element. Ja. Fan, fattar så här, det var sån här man använde i baren, så här iskopad, det är så här man på groggen liksom. Och där är en gammal tvättbräda. Man satt i ån och bara gnuggade. Jag tror det blev dags för att gå ner till källaren. Jag är pirrig. Alltså källan är den som jag liksom har hört mest om. Och det är så här, nu ska vi ner det. Jag vet inte hur stort det är. Jag har sett några snuttar liksom på YouTube, men jag... Men det är alltid alltså så här... Alltid så är det alltid så här, vinden och källan. Det är värst. Klass. Ja. Själva så här, det här planet så här, det är... Men nu var inte jag, vinden var inte... Jag tyckte vinden var chill. Ja, ja, den vi var inne i då, inte den högst upp kanske. Okej, men jag tänker så här, Kasper, vill du ta täten idag? Absolut. Ja. Snuskig trappa. Ja, där det här ser inte kul ut. Ja, det är spindelnät överallt, boys. Och det är fem boys, vad fan. Jag hatar spindlar. Inte i Amazonas, för fan. Oh, kom igen. Fan! Oh! Daniel. Åh! Oh! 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 Okej, okay, det var bara jag slog in i dörren. Jesus Christ. Ja, men fy fan. Det här är som en liten gammal lägenhet. Får du ta? Jaha, men det här är ju för fan ut mot vägen. Åh, jävlar, hey, mannen, vad gör du? Skämtar du med? Mitt hjärta. Sorry, förlåt, jag var tvungen. De där spindelnäten skojar, vad fan. Åh, oh, jävlar, kolla på det här. Nu tar en tellor som bor över där. Åh, oh, där här har vi grejer. Åh, oh, fy fan, vad... Shit! Och kolla hur mycket mygg det är i hela taket. Kolla stommen över dig. Här, stommen, den här jävlar. Du ser väl mycket mygg? Ja, helvete och mycket mygg. Jag är villig att betala pengar till den som kan sitta på den här stolen
helt själv i källaren. Och ingen får vara, hela källaren helt själv. Sitta här då. I 20 minuter. Helt kolsvart. Jag tror att den här klockan kommer att börja köra. Alltså skulle du göra det? Skulle jag sitta här inne helt knäppt tyst? Det skulle typ bara få mosso på väggen. Vad vi har då? Det står någonting som jag inte förstår. Ja, det är spindlar på den här. Det bara fortsätter. Men alltså det här känns ju typ som... Det är som... toalett här. Är det? Ja, men det är så här litet rum. Ja, jag tror vi vet vart ungen var kedjan alltså. Vad är det där? Kedjan fast honom? Han var ju låst alltså. Okej, alltså men jag tror vi ändrar. Jag tror att det är här innan man betalar lite deg för att sitta alltså. Jävlar vad det hänger grejer på väggarna alltså. Varför skulle det vara en trästol här liksom? Absolut, du kan köpa så här gamla möbler och sånt på liksom något marketplace. Oh. Men alltså kolla de här verktygen, de här är ju liksom... Ni är från back in the days liksom. Ja, gud ja. Det är coolt alltså. Här var nog lite snus. Vad fan är här då? Man har ju druckit bärs här nere. Och sen så ligger den här nedsmäkad. Ja, en yxa. Ja, den sitter stabilt i den där alltså. Okej, men jag tänker så här grabbar. Ska vi gå upp och vi sätter oss typ i vardagsrummet. Så börjar vi ta fram lite utrustning och planera lite hur vi ska göra. Så tycker jag vi börjar rigga upp det här huset. Då har vi hämtat in lite av sakerna som vi kommer jobba med. Och det är lite gammalt, det är lite nytt. Som ni kanske ser på liksom bordet så har vi något. Exakt, jag vill bara säga en sak. Mm. Att jag tror inte på såna här apparater. Mm. Jag tror inte på Ouija boards. Även fast man inte liksom ska latcha med de här grejerna. Vad som sägs, men jag tror inte på det. Jag är ju lite så här 50-50 om det finns liksom något övernaturligt och grejer. Allt jag vill är bara att vara med om någonting eller se eller höra, du vet, och få det på film. Där är jag nöjd. Sen om det här kan vara ett verktyg för att kanske trigga igång någonting som kanske kan ske, whatever, då är det jättenice. Mm. Att vi bara ska sitta i den här soffan eller på en stol i 12 timmar. Det är ju kul att vi gör någonting annat under tiden. Jag har ingen aning. Det är, alltså folk garver ju säkert av de här prylarna, ja. Men det är, man vet aldrig, helt ärligt. Alltså så här, man kan lika gärna testa för att se om det ger något resultat. Ja, exakt. Vi har ju som sagt, vi har ju vissa saker som jag använt sen tidigare. Oh. Och sen är Ouija board. Jag är lite som dig som 50-50. Mm. Men någonting är bara att det, jag tycker det är lite äckligt med just den här stämningen. Ja, den här är vidrig. Jag tycker bara det är äckligt och det är väl för att man har typ sett sånt på film och man har hört folk prata om det här. Och folk säger bara ni... Man ska aldrig göra det här och folk säger att man är sjuk i huvudet. Inte ens på skoj liksom. Nej. Det sägs som att det här huset ska vara ett demoniskt hus, eller vad säger du? Att det finns någonting som är väldigt ont liksom. Sen om det är demoniskt eller... Det vet man ju liksom inte. Och det de säger är när man kör det här spelet så öppnar man upp någon... Eller du öppnar upp som en portal från liksom den andevärlden eller whatever. Så, och då är det inte bara goda andar som kan komma in utan det är ofta saker som utger sig för att vara andar. Demoner, onda entiteter. Och då är det ju oftast det här, för det här är ju typ det som har funnits längst. Jag menar sådana här verktyg kom ju till liksom väldigt nyligen och det här har ju gjorts just för liksom research av, men det är teknik, det här är helt, det är en träbräda liksom, det är inga elektronik i den här, inga magneter, det är liksom, det är en vanlig träflachett och en bräda, så det är ju mera, ja. Mm. Träslöjd. Ja. Men vi går igenom vad vi har och hur allt fungerar. Yes. Vi börjar med den här då. PSB-11, det är en spirit box, den brusar och går igenom olika radiofrekvenser som sägs att andra ska kunna liksom prata på och kontakta på oss. Den här skannar igenom en rad med radiovågor på en extremt hög hastighet så att du kan liksom inte snappa upp på en radiokanal utan det går så fort så det blir som ett vitt brus och där sägs andra kunna kommunicera. Och det är inte så att den kan råka hamna på en radiokanal där någon sitter och pratar, alltså en riktig radiokanal. Nej, alltså den bara sweepar igenom, alltså det är nästan, alltså det är från 101,01 till 900, alltså det bara går millisekunder. Alltså det är liksom inte ens, den skannar igenom det här vita bruset på frekvenser som vi inte kan höra och sånt. Och det är det här vita bruset, psh, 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 det sägs andarna kunna använda och kommunicera med. Okej. Okay. Ja. Och det är också så här, hur det funkar, jag vet faktiskt inte, helt ärligt. Och det är så här, det är sjukt att en ande ska kunna prata i det. Men som sagt, det är intressant om det är någonting som kan styrka vad som händer. Det är så här, det kan bygga upp bra känslor liksom. Man vet ju inte.
Så det är den. Sen har vi också en så här flir värmekamera. Så som ni ser på bilden, det här är ju liksom ett byggverktyg som man använder för att kolla typ gasledningar och sånt där. Men den här mäter ju även temperatur med laser och du ser allting som en så här thermal. Så vi använder den i England när ni kände att det blev väldigt kallt och såna här grejer. Och då är den perfekt för att man ska kunna se, du får på fakta vad man känner typ. Så att det är en ganska intressant grej att ha med. Alltså den var ju lite, alltså, för det var ju ändå vissa saker i England som inte gick att förklara. Ja. Som när jag och Anton satt i soffan och sen så det kändes som att, jag menar att man delades på mitten, utan att vänstersidan var kall, ja. Men på höger så var det så normal kroppstemperatur. Mm, exakt. Och den där visade ju också att det stämde. Att det stämde. Det var att inte det var, bara du. Att det var väldigt kallt, men sen så fort man gick upp till höger då var det bara ja. Och sen bara försvann det, ja. Vilket är jättekonstigt för det fanns inga drag och sånt där. Sen har vi ju även också, vi har redan placerat ut den, men vi har en REM-pod där uppe på radio. Den mäter, den skickar ut ett litet elektromagnetiskt fält runt en antenn. Om någonting fysiskt bryter den antennen, det har ingenting med alltså radiosignaler eller om våra telefoner, någonting fysiskt måste bryta det här lilla fältet, då börjar den här låta och ju närmare du kommer, ju mer låter den. Alltså, Theo, om du vill sträcka in handen där kan du visa hur den funkar. Så det är lite den utrustning vi har. Sen har vi lite så här, vi har lite kattleksaker med oss också. Låter lite sjukt att säga. Men vad, ja, det visste inte jag att vi hade med oss faktiskt. Men det är så här, det är kattleksaker, det är så här små bollar och när typ man rör på dem då börjar de blinka. Så själva planen är att vi ska ställa ut dem någonstans. Mm. Och om då någon ande eller någonting rör bollen så kommer då kommer den börja blinka eller rulla. Exakt, för de är ungefär lika stora som pingisbollar. Så grejen är, det kan ju vara väldigt svårt att se ifall de bara rör sig. Ögonen kan spela trick på en. Så att börjar det blinka, då ser man ju liksom, då rör den på sig. Ja. Alltså så, så att det är mera en kul grej. Men man måste inte alltid ha sådana här verktyg som sånt här. Du kan använda saker du har, liksom, du kan ställa ett glas på en stol, du kan liksom hänga en liten klocka över en dörr. Alltså ni förstår, man kan använda vanliga saker också. Jag tänker bara mera, vi vill ju försöka få aktivitet, så är det någonting som går från köket hit och vi hör det, då vill vi ju dit liksom och utreda. Det är ju det vi är här för att göra. Ja, utreda spöken. Vi är ju då Ghostbusters, för jag som inte hänger med här. Jag känner inte något speciellt. Jag känner mycket mer, eller jag kan inte känna något sånt där, tror inte jag. Men det kan bero på, när vi var i Leeds i England då. Det var kolsvart ute när vi kom dit och det regnade. Och det, man hade sett såna sjuka grejer. Och jag tyckte typ huset generellt var mer äckligt. Mm. Typ. Men så jag har inte alls samma känsla här. Jag är inte rädd för huset. Det är lite skitsamma. Jag skulle kunna lägga mig på soffan och sova. Det är den nivån. Kul. Ja, jag vet inte. Någonting med källaren och vinden som jag inte gillar. Här inne var typ fine nu. Alltså just här i vardagsrummet och i köket så får jag jävligt ont i huvudet. Alltså den där grov huvudvärk. Känner du det också? Ja, men jag känner att jag får ont. Alltså det är typ... Alltså det känns som huvudvärk. Men så fort jag går ut och är typ på vinden eller där nere, då får jag inte ont. Alltså, men som sagt, vi får kika. Jag kanske blir helt besatt här och börja sätta mig och spela piano. Jag har varit ute, så... Me and my friends here have come from Sweden just to talk with you. Is there any spirit in this house that would like to communicate with us? Is it true that a child has been murdered in the basement? Can you come and talk to us? Play. Let me play. Yes, can you come and play with us? Are you trying to play the piano? Is it okay that we stay in your house tonight? Can you come and sing a little song for me? Yeah. What's that? Come. Where do you want me to come? It's a very old piano. Can you please maybe come to this device and show me something? If you come inside here, then this will turn green. Can you please come in here?
What was it that used to be in this room? What type of room is this? Who is it on the painting there on the wall? Give me a name. Name. What is your name? My name is Linus. What is your name? Vad snurrig jag blev. Alltså, precis när jag gick där så bara, det var som att jag blev lite yr. Det bara försvann direkt. Det var verkligen så här, du vet, som man typ snubblar till. Can you come next to this device? Can you do like this? No. Why? Vi ska testa en sak med den här sen som heter Estes-metoden. Som Kasper sa, det är sjukt svårt att höra vad som liksom sägs. Så att grejen är, man kan få upp en högre liksom volym och mera klar om du kopplar in ett par hörlurar. Så grejen är, tanken är då, om vi säger att Kasper sätter på sig ett par hörlurar och en ögonmask, så han, du tar bort syn och liksom hörsel. Han hör inte vad jag och Samuel pratar om. Det enda han kommer höra är det här bruset. Så ställer jag och Samuel frågor öppet. Och allt som han hör, hur han tolkar det, allt som han hör, bara säger Kasper rakt ut. Och så får man se, många har liksom fått, att jag säger till exempel, vad heter du? Och så svarar, Kasper. Alltså så här, fast Kasper hör inte frågorna vi ställer liksom. Mm. Så det tänker jag att vi provar lite senare. Ja, lite nu är att man nästan lyssnar efter det svaret man vill höra. Lite ja, så. Men det blir lite sånt. Ja, men det blir lite så att man bildar sin egen uppfattning. Exakt. Och då blir det typ så här, det här säger ju någonting, men ja, men jag hör det här. Alltså jag tycker det är skitintressant, men det är bara svårt att tyda. Det är jättesvårt att tyda, för ibland så har vi haft, men till exempel om ni kommer ihåg Leeds. Då gjorde vi ju det. Vi fick ju väldigt tydliga så här, men svar. Sweden och grejer, alltså jättesjuka saker. Men typ så här, alltså när ni gick typ i trappan, och så den var så här astydlig, bara go away. Ja, exakt. Så jävla tydligt. Alltså det är så här, vissa saker som är så här sjukt tydliga, och vissa saker är så här lite mindre, och då blir det så här att man, ja, men tolkar själv. Vi sitter och chillar lite nu här, och bara är tysta. Och bara väntar i, alltså bara helt knäppt tyst och lyssnar bara efter ljudet. Jag och Kasper tänkte köra solo mission och gå upp på vinden helt själva. Vi kör lite i mörkret. Kika lite vad som sker. Ja, ska vi ta med oss REM-podden nu? Vad är den nu? Nej, den står ju för fan inte. Ja, men är väl det. Ja, exakt. Det ska bli intressant att se footage sen om den har gått igång någon. Helt ärligt, jag vill typ efter vi varit där uppe sätta oss och kolla igenom. Ja, sätta oss och kolla igenom lite footage om det är någonting som har skett under tiden vi har varit här nere. Precis. Och kikat. Men jag tycker att vi går upp. Och så försöker vi röra runt lite i grytan. Det var där en kabeljävel sjöng ner. Det var en viss person som här filmade. Stod det där ju hålet, du vet, nere i hotellrummet. Ja, ja, den är ändå. Varför är den svart kabel? Tryck på knappen där uppe till den höger. Den här? Ja. Där. Ja, den har slutat dricka. Is there anybody up here with us right now? We're turning off the camera, sir, if you don't like it. I'm here with Casper. My name is Linus. And we want to see if you can make... Om du håller kameran still. We want to see if you can make this thing light up. Can you make a noise? Is it okay if we come in? We can... Hello? Okay, we go inside. Det var exakt här en konung stod och fick sitt ben typ så här bortslitet. Jag vet inte exakt, men samtidigt så vart kameran helt fucked precis. Och... Så går det. Ja, du håller på att filma här. Jag sätter ett klipp när en viss man var i ett rum. På undervåningen där nere. Och det flög ner någon kabel från det taket. Jag vet ju hur det hände. Du här.
Det är det här hålet. Så här kan man ju kasta ner en kabel, så står ju någon där nere. Så kommer ju den ner. Och plus att jag... Där har vi svaret. Jag tror att antagligen, eftersom att de... Vissa personerna brukar ställa upp övervakningskameror. Och då är de antagligen dragit kablarna igenom där. Då är det väl inte så jättekonstigt när de är färdiga att en kabel liksom de drar. Alltså, eller vadå? Alltså en grej med det här huset är att det är övervakningskameror i varje rum. Fast den är ju riktad upp mot väggen, det är det som är konstigt. Nästan alla kameror är riktade iväg. Det här också. Är den? Ja. Ja. Än så länge, just nu så känner jag ingenting. Det finns, alltså, det är ingenting som är, jag har inga konstiga vibbar, ingenting. Vad tycker ni? Nej, jag känner absolut ingenting. Nu är det verkligen som att... Men alltså, jag känner typ mer, men jag vet inte om det är för att jag... Alltså det är typ när jag får ont i huvudet. Mm. Men det är ju alltså på mittenplan. Dock, jag och Theodor var här uppe förut, så skulle vi sätta upp den här kameran som filmade Rempon, som vi ska gå igenom sen. Då fick vi jättestark, alltså det luktade svavel. Jättetydligt. Theo fick ju alltså stress och behövde gå ut. Och det var, alltså det luktade dött. Vi har kollat igenom minneskortet från det som var där uppe och alltså det är 2 timmar material och det är liksom en liten prick där på REM-podden. Grejen är att den så här pipit till en sekund, det är jättesvårt att se det, så vi får gå igenom det här lite mer sen. Såg ingenting just nu. Jag har bara skummat igenom lite snabbt, så här, olika ljudfrekvenser. Ja, och man hör väldigt mycket liksom så här dudunk, men grejen är det är från bilar utifrån som kör över ett brunnslock. Klockan är 22.48. Ja, men vad? Ja, men alltså typ som när vi var i Leeds och vi hade själva REM-podden. Mm. Så fort klockan slog 00.00, då gick den igång. Ja, det var sjukt. Det var jättesjukt. Alltså... Klockan slog 12 precis. Klockan slog precis 12. Jag skojar inte. Okej, klockan slog precis 12. Okej, okay, so it's not that you want to show yourself. Det är saker som inte går att förklara. Nej, det är sant. Men det där med att det finns en spöktimme och bla bla... Det behöver inte vara det, men jag tror att det kan ha någonting med så här, minnes eller så här, energiminne att göra. Att någonting har hänt 0000 i det där huset, säger vi. Och då är det att det blir som en inte vet jag, någon charge eller någonting som går ut. Och det kanske är samma här. Vi vet inte när han slog ihjäl sin unge. Det kanske var 23.20 på kvällen. Och då börjar hela det här huset vändas upp och ner. Vi vet inte. Det är det vi är här för att ta reda på. Ja. Så det vi sa var... Du kan ju berätta, vi tänkte lite där med Ouija-borden. Ja, det var precis. Vi tänkte bara leka lite med det här nu. Och det lilla komiska nu är att när vi gick ut från huset här, eller det här rummet, för typ 1,5-2 timmar sen, då la Linus den här grejen så att den var precis på no här. Och när vi kom in nu igen så var den strax under no. Jag var här dock och hade slängt min plånbok och snusdosa här. Men jag menar liksom... Det är fortfarande konstigt. Alltså, att den... alltså kastar man en grej så, och säg att det skulle vara den här nivån, hårt. Ja. Den kan inte åka ner därifrån dit. Jag tror, alltså fan. Men... Det är inte mycket, men det är ändå så här alltså, lite udda. Fuck att vi inte hade en kamera inne som filmade det. Alltså jag själv köper inte... Nej, men det är inte jag heller. Men nej, inte som ett bevis. Nej. Nu, jag käkade en glass förut, så jag la en glasspinne här. Nu, som den ska vara här hela kvällen tycker jag, hela vistelsen. Ja, så här, det är en enkel liten grej som ligger på sniskan här. Slår man så här, bababam, bababam, den kan inte ramla ner. Så någon måste ju liksom göra så. Så ingen rör det här området. Alltså jag har aldrig kört en sån här. Folk säger att man inte ska göra det. Nej, jag vet. Men vi ska göra det. Det här kanske aktiverar skiten i huset. Alltså det här kan dra igång det som fan. Så jag tänker liksom att... Vi ska göra olika experiment, det är inte över än. Det kanske känns liksom, varför har det inte hänt någonting än? Men det är så här, vi får testa lite olika saker. Rätt vad det är så träffar vi rätt. Alltså grejen är att så här, även fast det är så här 50-50. Alltså, man har respekt för det. Ja, man har, alltså jag har respekt för det här och jag är ändå lite så här, lite nojig. För att, alltså man har ju hört typ andra prata om det. Ja. Och man har ju typ sett saker, oavsett om det är film eller inte. Men det blir ju alltså undermedvetet att det är så här. Ja, det här just den här är ändå så här sketchy. Okej, filmar vi den? Okej, så här. Jag gick in och läste lite. Jag handlade på en, alltså jag scrollade som fan runt internet. Jag handlade på en väldigt seriös sida. Om hur den här brädan fungerar. Alltså hur man ska starta med den här brädan, vad man ska fråga, vad man inte ska fråga. Vad som om brädan typ gör vissa saker så att man måste avbryta direkt. Och sen så var det typ så här, de hade sagt så här. Vad är säkraste sättet att avsluta en bräda? Och då är det så att man ska dö till goodbye. Men man vet aldrig om den är stängd. Alltså helt. Man kommer aldrig kunna veta det. Och sen så var det så här.
om du vill vara säker, alltså att den är stängd, då ska du aldrig röra den. Folk får skratta hur mycket som helst åt den här brädan, men någonstans så är det... Men det är lite så här... Jag har ändå respekt för den, för man vet aldrig om saker och ting. Om det är fejk eller äkta förrän man själv kanske har testat på det. Jag vet inte, jag har aldrig rört en sån här bräda, jag har inte ens tänkt göra det någonsin. Men jag har bara fått höra hela mitt liv att gör aldrig det här. Det här är liksom anden i glaset. Exakt. Och det, det står ju till och med att det där kan följa med en hem efteråt liksom, om man ska säga så, resten av livet. Och du vet, tänk så flyger in någon jävla demon i en som bara ger en otur resten av livet. Man läser såna sjuka grejer. Jag vet inte, är det värt det? Grejen varför vi är här, det är för att vi vill vara med om andlig aktivitet. Men grejen är andlig aktivitet, det behöver inte bara vara att en dörr öppnas och stängs. Alltså mycket är ju så här att du måste på något sätt kommunicera med det. Och bara du kommunicerar med någonting, det är också en slags inbjudan. Då pratar du, då gör du den saken till en verklig sak, förstår du? Mm. Så det är så här lite, oavsett på vilket sätt man än kommunicerar. Spiritboxen är ett sätt att kommunicera på. REM-podden är ett sätt, alltså så här. Ja, men det enda som är skillnaden, det är att det verkar som att med den här grejen, alltså typ om du kommunicerar med själva REM-podden eller den här spiritboxen, det är inget som, alltså så farligt som kan fysiskt ske. Här snackar de ju om att, jag menar typ så här, om den, alltså typ så här, om den går från hela om den börjar gå från hela alfabetet, då måste du avsluta direkt. Om den börjar räkna ner från typ 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, då måste du stänga av direkt. Om den går till Z, O, då måste du stänga av direkt. Och sen så är det typ så här, är du i ett hus som är byggt typ 1910 och neråt, då kan det vara äldre. Alltså äldre spirits som typ inte kan stava och inte förstår liksom vad det som sker. De kan ju också jävlas. Alltså då kan saker ske. Men grejen är, jag tror också att det här är en ganska bra öppning. Exakt, och för att mer saker ska hända under kvällen. Det behöver inte betyda att det är någonting negativt. Men när vi gör det här så på något sätt så vi blir lite rädda. Man utger, då, det är ju så här energi, sägs det, som att de kan liksom ta. Alltså, när vi utger rädsla eller whatever, så ger det energi till dem att göra saker. När vi gör det här kanske är ett sätt. Att vi bara har gått runt här och pratat kanske inte har gjort någon effekt alls. Alltså så här att, jag vet inte, det finns ju, det är därför man gör så här seanser och sånt. Alltså jag har en klump i magen. Ja, jag har också lite så här. Jag har en klump. Jag är lite nojig, men jag tror också det är så här. Nej, jag vet inte fan vad jag tycker om det. Det är lugnt alltså. Ser ni vad vi sitter i för rum och tavlan? Ja, exakt. Det här är ju skydd. Det här är ju positivt. Jesus, kors. Det är otur som kommer att följa med mig resten av livet efter jag gjort det här. Det är det jag känner. Ja. Men jag kan ha fel. Jag tror inte det. Jag kan ha fel. Det knakade ute. Det var bil. Det var någonting som knakade. Ja, det var inte det. Det var verkligen. Åh, jag kan inte köra utan mig. Nej, nu. Alltså, jag vill inte göra det. Men obviously så är det ju öppensinnet. Det är ju skitbra. Och kolla, med det som jag läser upp, vi kommer vara väldigt skyddade. Det är en ganska kraftig prayer. Alltså vi skulle precis börja köra här nu, så hör jag något ljud i andra rummet. Det var ett högt typ, alltså ett stomp i marken. Jag ska vara helt ärlig, jag är fucking bajsnödig. Nej, alltså jag... Jag är också, jag är lite skakig. Jag är 50-50, men jag skakar och jag tycker det här är... Så här, jag tycker det här jobbigt. När man är hemma liksom i Sverige, Stockholm, du vet, mitt på ljusa dagen och man går runt och kaxar bara, när vi är i huset där, jag kommer göra kaos, jag kommer våga göra allting. Men när man väl är här. När man väl är här. Det är en sån annan... Alltså det är en helt annan aura. Du vet, jag fattar ni som kollar på videon, ni tycker att man är en pussy och allt vad fan det är. Och det fegtönt. Det kan man vara, men... När man väl är här i ett annat land, Polen, det är inte riktigt... Och så där är det inom allting man gör. Du vet, sen innan jag skulle flyga fallskärm, det var liksom samma sak. Man bara, jag ska bara hoppa ut från planet som en jävla kund. När man sitter i planet och ska hoppa ut. Alltså jag har aldrig varit rädd i mitt liv. Men det är så med allting. Det går, och du vet, det går inte att beskriva känslan som man sitter och har här. Nej. Och det går liksom inte, jag tror det är väldigt svårt för er att förstå den känslan också. Genom att kolla på en video. Men, det är jobbigt. Så jag lägger till. Jag kanske gör det senare ikväll, men jag kommer inte göra det nu. Daniel, som är här och filmar. Du säger att du jättegärna vill testa det, eller? Alltså jag vill ju se det hända. Ja. Jag vill ju liksom... Men då får du ta min plats då. Ja. Du tar min plats. Och du tar min. Ja. Vi kör. Jag är 50-50 som Samuel, men just den här fyrkanten.
Alltså jag har stor respekt för henne. Jag tycker det här är jobbigt. Alltså det här är fan skarrigt alltså. Det är... Alltså jag tar, alltså det är hellre att det kommer in en jävla kanylpund där med en jävla nåljävel som man kan... Alltså hellre det än... Alltså fan, det här, jag tycker det här är skarrigt alltså. Men det är verkligen så här, vill man inte så ska man självklart inte göra det. Jag är verkligen, jag känner exakt som jag brukar inte bli speciellt rädd för sådana här som ni vet. Men jag är också, jag sitter verkligen och så här, jag, det känns inte bra, men samtidigt, jag vill verkligen att någonting ska hända här ikväll. Det här är min första spökjakt med grabbarna. Ja, och du åker på det här. Jag har liksom följt med nu till Polen. Alltså jag skakar. Det är klart som fan det här ska bli av. Vill du inte vara med längre, då säger du, vi går, jag kommer inte säga emot dig, utan vi går dit va? Då stänger vi. Djupt andetag bara. Nu börjar jag få det garvet från Säters. Ja, jag vet. När man får panik, du vet. Ja. Ja. Okej, vi sätter på det. Det behöver inte vara något hemskt som händer. Okej. Shit, alltså ni ska känna min puls just nu. Alltså, den är i taket. Okej, då kör vi. In the name of God, Jesus Christ, the great brotherhood of light, the archangels Michael, Raphael, Gabriel, Uriel and Ariel. Please protect us from the forces of evil during this session. Let there be nothing but light surrounding this board and its participant, and let us only communicate with powers of entities of light. Protect us, protect this house, the people in this house, and let there only be light and nothing but light. Amen. Okay, sätter den i mitten. Så bara fingrarna på. Is there anybody here today that wishes to communicate with us? Alltså, ser ni mycket skakar? Jag skakar så jävla mycket. Is there anything right here in this house that would like to communicate with us? We invite all kind spirits to come and communicate with us and speak with us. Do we have anybody here with us right now? If you don't want to use the board, could you please make a sound in the house? To let us know that you are here. Helt kall och skakig alltså. Jag vet inte vad det är. Får man byta hand? Alltså, eftersom att vi knappt kan flytta den. Jag tror liksom att det är... Jag tror inte det kommer jag tror att det är svårt för anden att flytta den i så fall. Antingen ser man fler. Ser du att den är, det blir så dålig friktion? Det är jättedålig friktion. Thank you for the wisdom and insight you have granted us. Thank you, O Lord, for answering our questions through the beings and angels of the light. Protect this house and the people who have been here during our stay in your realm. In the name of the light, we thank you. Amen. Goodbye. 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 Alltså boys, känn på min hand. Nej men känn hur kall den är. Jämfört med den här, alltså den här är också kall, men den, alltså den här bror, den är is. Jag kan knappt böja fingrarna. All right, vi skulle gå in nu och köra det som kallas för Estes-metoden. Det är när man alltså, har spiritboxen fast skithögt i hörlurarna. Och det här med man sitter blindfolded och allt vad det är. Jag ställer en fråga typ. Då säger jag... Jag säger typ... vem är här? Och Linus hör inte vad jag ställer för fråga. Ingenting. Jag svarar bara på allt jag hör inuti de här hörlurarna. Men så här lite kontext. Alltså, efter Daniel och Linus körde Ouija board, så gick vi och tog en liten paus och sen nu skulle vi gå in och köra det här. Men Linus berättade alltså tidigare ikväll om både jag och Theo. Ja, både Theo och Linus om en viss doft. Jag vet inte om vi sa det till kameran förut, men vi var uppe och ställde in den här kameran som jag filmade på REM-podden. Och Theo säger liksom bara, shit vad det luktar svavel från ingenstans. Alltså svavel, hur fan ska man beskriva att det luktar? Det luktar typ dött. Alltså så här, det nästan sticker frätande. Och det sticker lite i näsan. Och det bara kom från, Theo bara gick raka vägen ut. Jag följde efter och så tänkte jag inte mer på det. Nu när vi står i köket, vi står och pratar och diskuterar vart vi ska göra den här Estes-experimentet. Och då känner jag det där, exakt det där svavelgrejen igen. Och det bara går som en, alltså det är som en liten grej i luften. Ingen av de andra känner det, först när de kommer dit, där jag känner också. Daniel känner det, jag vet inte om ni gjorde det också. Jag gick bara ut. Alltså jag tänkte inte på det, men du berättade ju att om man känner oftast den doften... Det kan vara ett tecken på något negativt. Liksom, ja, att det är typ en demon eller något. Ja. Nej, men lägg av. Nej, men det är ett väldigt tydligt tecken på en så här negativ entitet. Svavel känner tecknar typ demonaktivitet i ett hus. Och jag tänkte skita precis där inne. Alltså, nej men helt seriöst alltså. Men jag tycker så här, vi kan inte gå ut och hålla på. Så nu, vi måste köra Estes-metoden, men vi kanske inte ska göra det precis där. Utan
Ska vi gå upp? Vi kan sätta oss i det här lilla allrummet uppe på vinden. Vi ska köra Estes-metoden. Så det är egentligen spiritbox, fast jag kommer bara höra bruset i liksom noise cancelling-hörlurar. Jag kommer ha på mig en ögonbindel som tar bort mina sinnen. Så det enda jag kommer höra är vad som kommer i den här lådan liksom. Kan vi spela upp det ljudet, ja, så folk får höra? Så kör vi här genom hörlurarna så att de verkligen fattar att det... Men är ni kopplade nu? Ja. Nej, det är ni inte. Det är ju den här. Ja, fel tärn. Nu. Alltså, jag vet inte om ni fattar. Ja, men alltså, jag står här då. Här. Ja. Så grejen är, när jag sätter på mig det här, jag kommer bara höra bruset. De kommer ställa öppna frågor som de skulle prata till den här. Jag kommer bara säga allting som jag hör i den här, vad jag tror att det är. Och så får man... Och där var musik. Och så får vi se om det blir liksom vad vi... Ja, vad det blir. Jag har sett den här metoden bara, jag tänkte att vi testar det. Det kan vara intressant. Nu får ni prova att säga saker. Is there anyone here? Sarah. Who is Sarah? Does Sarah live here? Why? Is this your house? Stop it. Can we continue? Okay. Do you want us... No. Do you want us to be here? Do you want us to leave? Hallå? Why? Man, det här är fett äckligt. Can we stay here? Say. No. Can we stay here? Say. Is there anyone here right now? Is there anyone here right now? Yeah. Down. Where? Downstairs? Jag testar att köra den här på någon annan så här. Man kan ställa in någon så här om någon funktion. Och det här gör jätteont. Lyssna på det här. Det där måste vara asäckligt för dig, ja. Ja, jätteobehagligt. Ja, ja. Vänta, det är mer grejer nu. Okej, okay, nu kör vi. Where is the music coming from? Då. Where is the music coming from? Out. Share. Out of share, kingen. Oh my god. Du sitter på stolen. Out of share. Han sa out. Det sa out share typ. Ja, du sitter... Precis när jag tog av den, hörde ja, du det också? Ja, du sitter på hans stol. Sa ni i början? Mine. Alltså, ja, mine typ. Mine out share. Ja, fast det... Kanske. Ja, fast det... Ja, nej, det där det är var mycket konstigt. Det är inte mycket som... multiplikationstabellen där. Ja. Det där. Hörde du någonting av vi sa? Ingenting. Noll. Nej, alltså noll. Nej, men det är helt fett grejen att det läckte ju ut. Alltså, så ni måste ha hört det högt. Ja, så det är helt omöjligt. Jag släppte allting, jag hörde ingenting. Ja, nej, alltså jag tror det mer, för att om det läcker ut, då är det ju fett... Alltså någon av er kan få testa dem. Nej, det är bra tack. Vill ingen prova? Vill du prova? Bara testa, se om du får andra liksom responser. Då håller den här. Och blunda. Can you please talk to us right now? Tell us your name. Where? Tell us your name. In this room. Can you knock on that door? No. Why? Vi struntar i why. Vi försöker spamma lite yes or no. Så att det säger yes, no, yes, no. Hi. Hello. My name is Linus. What is your name? Hello. Yes, hello. We can hear you. Can you hear us? Do you... Sorry. It's okay. It's okay. Do you understand us? Where are you right now? Car. Is Kara car? Your... Car. Are you in the car? Do you see the car? Storage. Are you in the garage? Would you like to come inside? Oh. Yes, please. Would you like to come inside? I know. Yes, please open the door and come in. We have a gift for you. We have a gift for you. We are open-minded here. We can't see you, but you can see us. Go there. Go where? Go where? Wait. We wait. For what?
What do you want us to wait for? Niet. Niet? Are you from the Ouija board? No. Yes? Is there anybody that you do not like? Theodore? Daniel? Samuel? Linus? Casper? Coming. Are you coming? Car. Car. Det börjar kännas annorlunda. Fy fan. Liv. Do you want us to leave? Can you please zero. Come? Kan det vara Ouija på den? Zero. Jag tänkte också det, men nej. Kan man göra något? Are you in the... Which room are you in? Jag ber någon. Ready. Med. Yes, we are ready. Vänta, tänk om den vill köra. Ready for what? Walk. Den vill att vi ska gå in där. Do you want us to come? Do you want us to go in there? Yes, Ron. And we will call it. Do you want us to go and look for you? Are you up? Are you down? Are no. you... Now? Drush. Is that your name? Mike. Hell. Ready. What are you... Let me spela. Are you ready to play? To communicate? With the board? Vita. Vita. What is Vita? Ska vi in till vita rummet med två röda fåtöljer? Vita. What do you mean by Vita? Nu är det bara någon som skriker du. Do you need help? Kurva. What is playing? Gotta. Sätt gotta. Det kan vara G-O-T-A. Which room are you in? Redo betyder det. Jasper, stäng av. Do you want to come inside? No. Och sen så började den. But are you in the room away there? Den bara, ready, ready, gotta, vita, vita, vita. Som att den är så här, liv, ge mig liv typ. Den vill, jag tror att den vill köra Ouija board. Vi kollar om Ouija board har rör på sig. Det tycker jag att vi måste göra. Linus. Gotta? Det luktar. Vad känner du? Ja, det luktar. Det luktar konstigt att känna det. Det jag känner typ är att första gången som vi körde Ouija-brädet så var det liksom som någonting stoppade. Jag pratade med Daniel om det här. Och som att det var, vi skulle inte fortsätta liksom. Och när vi sitter i soffan och Kasper kör den här Estes-metoden. Och den gång på gång säger typ som... Så jag tolkar att den är ready liksom. Play. Come. Come now. Play. Play. Alltså jag vet inte. Jag tyckte bara hela... Auran bara förändrades i hela rummet. Alltså, inte mer Ouija board. Alltså, jag tyckte fan det där var sjukt obehagligt. Det var lite småläskigt när Kasper snackade med apparaten. Det är det. Jag vet inte hur mycket jag tror på den egentligen. Men vi leker med tanken nu att den faktiskt fungerar. Och han hör ju inte oss. Så är det lite småläskigt. Speciellt när den säger ready, ready, play och allt vad det var. Jag vet inte. Vi alla kopplar oss bara direkt till Ouija boarden. Och samma sak med den Ouija boarden. Du vet, jag la upp en bild. Bara nu på Instagram och Snapchat och grejer. Alltså så många som har skrivit, rör inte den här skiten. Akta för det här. Vet ni vad ni håller på med? Och sanningen är att jag tror inte vi riktigt vet vad vi håller på med. Och jag får höra sjuka historier om att folk har kört det där. Och de har dragit med sig otur resten av livet och 20 år framöver och grejer. Och så här, är det värt att hålla på och riska med det här brädspelet? Och den kanske rör lite på sig. Och sen, jag vet inte, nu tänker jag bara högt. Och jag tänker på det värsta. I don't know. Jag tror ju, eller nästan vet, att vi skrämmer upp varandra som fan här just nu. Hade vi åkt in till det här huset med inställningen av att det här är bara ett vanligt hus, vi ska ha en pokerkväll eller en filmkväll och inte vetat att det är ett hemsökt hus, så hade ingen varit rädd. Men nu när man går in med inställningen av att det ska vara det värsta och det värsta och att man har sett videos från det hänt sjuka grejer här och folk berättar och så vidare. Det är klart man går runt och lyssnar så här och ser så här. Så jag tror mycket handlar om att vi skrämmer upp oss själva. Men... En sak har vi nog kommit överens om, att vi rör inte den här Ouija-boarden. Oavsett om det är fake eller inte, det kanske finns en liten procent som ändå har rätt. Och det kanske är äkta och vi håller på leken med den och det blir en jävla... Jag vill inte det. Det är inte värt.
Det är inte värt. Nej, obehagligt. Obehagligt. Och det är många som har så här, hört av sig till oss nu när vi är här. Och alltså, sagt verkligen om så här, Ouija borde så här. Typ folk som har gått in helhjärtat i det och bara sagt så här, ni ska inte hålla på med det där. Alltså så här, håll inte på med det. Jag tänkte först att okej, men jag gör en Ouija board efter. Men nu kan jag säga att det finns inte på världskartan. Väldigt skönt att vi är enade om ingen mer Ouija board. Nej. Det känns inte rätt. Det är liksom, det är high risk, low reward. Kan man verkligen säga. 20 år av otur. Det känns som att det är någonting stoppade oss från att hålla på med det där. Och ingen mer nu. Nej, men det är för mycket kommentarer om att folk bara vad håller ni på med liksom. Så vi släpper det. Men nu går vi ner till källan. För där har vi inte varit så jättemycket. Come down, and now you're telling me to stop? What is it that you want me to stop with? Play. Oh, you want to play again? I'll tell you this. Can you play with this? The red light? Can you touch it? Door? What door? Venny? Do you want to come down here to us? Venny? Venny? Up. You want us to go up? Should we? Strange. Do you want us to go upstairs? Go. Where? Play. We can play with you if you come down and touch this. Can you touch this device? Can you do like this? If you do that, we can play. Bliat. Why are you cursing? Are you angry at us? You go? Spin. Is it dangerous for us to be here? Is it bad for us? Jag börjar må illa. Good. Daniel säger att han börjar må. Are you trying to... Trade. Are you trying to make Daniel feel bad? Two people. We are five. Can you come down to us? Yeah. You need to speak clear. Sperry. Oh. Sperry. What is your name? I demand that you tell us, spirit. What is your name? Mike. Åh, sjukt att han säger det. Åh, stört att han säger det. Det är sjukt. Mike, you seem like a nice guy. Can you come down to us? Kaspen sa ju Mike. Love. När vi satte upp också. Mike, can you come and touch this? Red light, can you touch it, Mike? Come to us, Mike. Come to my voice. Jeff, not. We are downstairs. Can I speak to Mike? What the? Skarrigt. Door. What door? Is this where you were locked in? Come here. Where? Where do you want me to come? Vi går längre in. Så ställer vi ner redpodden där. Det sa go up igen. Go up igen. Jag hörde. Det kom in i micken. Ja. Den vill jag att vi sitter och på det. Jag vet. Can I talk to Mike? 15. What? No. 5. Come here. Where? Up. Ha ha ha.
Hallå? Where is Mike? Listen. Does Mike live here? What? Does Mike live here? Yes. Now. Oh, jag fick igenom en sån här... Du vet när det är så här... Mike, are you here? Take it. Take what? Take. Take what? Me. Where are you, Mike? Nothing. Do you want us to go up? Yep. Voicen är nere i källaren och de gick in i andra rummet. Jag tyckte det var lite läskigt för den här apparaten sa door, door, door hela tiden. Och det är en väg in till källaren. Och sen ska det finnas en väg till ut från källaren. De har svetsat igen den dörren så man kommer inte ut. Jag testade att öppna den, det går inte. Och den här, det hänger ett hänglås utanför den här stora jävla plåtdörren när man kommer ner till källaren här. Även är fan, det är bara någon äcklig känsla som jag får att tänk om någon bara tar den när vi är långt in i källaren. Bara stänger dörren och bara stänger det jävla låset. Så jag tog, det var att hitta till lås också som hängde där precis. Så jag tog med mig båda de låsen och kör lite vaktmästare här nu. Medan grabbarna är ner och leker. Ingen kommer att förstöra för oss. Alltså du vet, jag är ändå nojig. Du vet, efter vi var i Säter och det kom följare liksom och försökte dit på natten försökte skrämma oss. Och Theo var också med bakom kameran och försökte skrämma oss. Tänk så är det svenska som är i Polen nu och jag la upp en story liksom att vi är här. Som ska komma och fucka för oss nu ikväll. Eller att det är polacker som åker här på natten och bara ah, de är där och filmar. Vi åker och lallar lite med dem, förstår du? Alltså det bor ju folk i området här. Alltså jag menar vad, rykten kan gå och folk åker mycket bilar här. Inte nu för klockan är 3:30 på natten. Men jag menar, ni förstår vad jag menar. Det behöver inte bara vara att andar eller spöken, whatever. Det kan vara liksom riktiga personer som kommer hit och vill skrämma oss och grejer. Jag pallar inte det. Alltså jag tycker den här är obehaglig. Nu kändes det jätteobehaglig. När den... Det var någonting jag sa. Jag bara, Mike, are you here? Bara, yes. Ah. Jag bara, you want us to go up? Yes. Kan jag få prova? Absolut. This is Daniel speaking. I am curious to speak with you. And I allow you to speak with me through this device. What happened in this basement? Det här massa skrik. Did somebody get murdered? Jag hörde skrik. I typ, alltså flera skrik så här. Oh. Did somebody, is that the scream of the person getting killed here? Who is screaming? Yeah. Yeah. Have you murdered someone? Down. Down? Alltså den menar under marken. Are you buried here? Yeah. Jag har tagit härifrån alltså, jag har fuckat här. Okej. Så jag fick årets gåshud där nere. Uff, med de där frågorna kom med Daniel. Det var jävligt mycket där. Men när vi går ner, då vill han att vi ska gå upp. När vi är uppe, då vill han att vi ska gå ner. Det är som att den leker runt med oss. Men allting, det är så här, i min koppling. Jag ser det solklart att den vill att vi ska fortsätta spela helt enkelt. Och det känns hell no. Alltså jag gör inte det. Nej, inte efter inte. Den blev jättearg, den skriker då. Ja, nej, vi ska inte, nej. Men just det, alltså det där ljudet så här. Jag hörde det också fast, och jag bara rös alltså. Alltså jag har inte hört det där ljudet. Men det är fan vidigt att du säger massa åldrar. Ja, det där var jävligt äckligt. Siffror massa, liksom. Ja, du säger siffror. Och Daniel ja, men googlar ner att han har klippt två personer där nere typ. Och hör massa skrik. Jag tycker bara det är så konstigt. Hur fan kan inte rampa nu? Alltså, det här är lite... Vi har snackat om det här mycket off-camera nu. Mellan tagningarna och skit. Tagningarna, ni fattar. När vi var i England så Rampodden körde rätt mycket. Vi kunde nästan prata med den. Men den här är... Ja, nej. Men det vi kommer till. Rampodden har inte gjort ett enda knyst den här gången. Och vi har varit här nu i 8, 9, 10 timmar. Eller vad fan det är. Det är typ ändå ett litet så här halvbevis på att det kanske funkar. Den kanske funkar bra. För alltså, när vi var i Borgvattnet, då gjorde det inte heller någonting. Nej. Men om du tänker så här också, den här funkar inte heller. Så jävla bra elits. Den funkar det, men inte lika jättebra. Bra som den har gjort. Nej, här har den gett hur mycket som helst. Ja, det har den gjort. Men den säger samma, det är så konstigt att den upprepar sig. För om vi nu säger att den ska gå in på en radiokanal, eller den snappar upp någonting och vi... Då hade det ju varit alltså, helt olika hela tiden. Det kan ju inte vara samma sak igen. Du skulle aldrig lyssna på Rix FM och de säger hej, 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 hej. En halvtimme, timme emellan.
Förstår du? Det är så konstigt att den säger Mike flera gånger. Den säger up, down, come, play, life, hell, kurva. Och det alltså... grejen är att alltså, en sekund, alltså, då har den här gått igenom typ 50 radioknall. Ja, ja, den skannar ju så snabbt. Det är, alltså, man ser här när det står sweep rate. Här står det ju sweep rate millisekund. Vi har den på 200 millisekunder per liksom. Ja, okej. Okay. Så jag menar... Att den har sagt Mike säkert för 4-5 gånger nu. Ja, mer liksom. Vad är oddsen att den har gjort det liksom? Jag vet inte. Det är också lite halvsjukt. Inget är bevisat än. Absolut inte. Men det är ändå lite halv creepy grejer. Det är creepy. Absolut. Absolut. Jag vill ju verkligen höra att vi ska sitta där och det ska dunka till någonstans. Ja. Ja, så säger jag bara att det där, det var fan det är, men äckligt. Sjukt häftigt att STS-metoden funkar bra. Alltså det där var så jävla tydligt. Vi skulle precis gå in. Jag hör, alltså det var verkligen ett så här typ ihåligt knackljud ifrån Ouija-rummet. Men alltså Linus, för det var en bil exakt som åkte utanför. Nej, jag lovar, det var inte det ljudet. Jag lovar dig alltså. Jag har hört det där ljudet 1000 gånger ikväll. Det där var något så här. Nej. Något så här. Exakt det här ljudet var. Det var exakt ett sånt här ljud. Man borde ju ha fångat det på den här kameran. Mm. Det har vi nog garanterat gjort. Mm. Kolla om det räcker. Kolla om det räcker. Den räcker. Den räcker. Ja, men då så. Tjena. Jag tog ett litet toabesök här bara för att kika så att toan funkar och så vidare. Och det gjorde den. Så nu tvättar jag mina tassar här och så fortsätter vi på det här kalaset. Kasper pratar med någon nu i telefon som svarade på hans Instagram-story som också tydligen har varit här och sa att det var det värsta hon har upplevt. Så nu försöker vi få reda på lite mer info om vad vi borde göra och inte göra. Alltså den här strålen, bror, vad är det? Visa mig, alltså kolla. Alltså... Nu har hon gått tillbaka. Ja men du, kolla, det går inte att tvätta händerna på det. Hon svarade på min story. Ja, hon bara, alltså, jag var utanför. Hon bara, det var alltså, det vidrigaste jag någonsin varit med om. Och hon har inte varit här inne? Nej, hon har inte varit här inne utan hon åkte förbi. Då frågade jag vad som hände. Ja. Och, jag är liksom polack. Jag kan polska. Ja, men det förstår jag om du bor här. Ja, men kan du komma hit och vara vår tolk? Nej, men hon är inte där nu väl? När hon var utanför, så just det här fönstret och det andra fönstret, så var det sån här stringljus. Mm. Och de... släcktes och tändes. Nej, ingen var här inne. Det är ju helt sjukt. Men kan det inte ha varit så elektroniska då? Ja. Det kan det väl ha varit. Men vadå, hur länge såg hon utanför? Vad fan är det som låter? Det är med en podd. Så vi stod och diskuterade lite nu. Jag och Daniel verkar ju vara typ de som är mest mottagliga. Och vi sa det, vi testar att stå inne på, den vill ju att vi ska gå upp. Så vi testar att stå inne på vinden, jag och Daniel själva. Vi ställer ner kameran på golvet, så står vi här på vinden och testar att prata. För nu har den sagt upp, den har sagt ner. Jag vill veta vad den vill och vad den är ute efter. Jag har skitont i magen. Ja, jag har också jätteont i magen. Nej, jag vet inte om det är... Alltså, det känns som så här... Alltså toa. Det är mer toa-besök än... Jaha, men skulle vi inte sitta mitt emot varandra? Jo, så ställer vi kameran där, så får vi bara hoppa över den. Ni fattar inte, vi sitter på den här äckliga vinden. Den gick faktiskt sönder på den och ligger tillbaka den. Det är fan 100 år gammal typ. Mike, are you here? Hey. Hey, are you here? No, mine. Not mine. Not mine, sir. What is not yours? What? Polici. Polici? Kom ihåg Polici, sa. What about Christmas? Mm-hmm. Yeah. Are you here? Christmas. Oh no. Did something happen on Christmas? Oh no? Jack. What happened on Christmas? Miro. Miro or mirror? What's that? Is it mirror? Yes or right. No? Right. Right. So mirror, yes. Major. What Hello. About major? What about What's major? This? What's what? A mirror?
That's a mirror. Enough, now. Should I not go? Go! There? This! Should I go here? Flemma, Debbie. Should I look here? Doro. Vi. Doro vi. Do I have your permission to walk to the mirror? Maybe. What do I have to do? Okay. What do I have to do? Turu. What is Turu? Watch it. What should I watch? Watch it. Watch it. Watch what? Speak. Det låter som någon skriker. Hello, Mike. Det låter som någon skriker. Mike, I'm here. Mike, are you there? Go. Can I touch Go. The mirror? Go. Jag håller, jag håller på att skita ner mig. Hör du allting? Ja, jag hör. Hello. Hello. Stop it. Do you want us out of here? Not now. When? Do you want to play first? I'm going to approach the mirror again. It's my own. Can I approach the mirror? So we can speak again. Det där var många ord alltså, det var en hel mening. Oh! Det var den mörkaste rösten jag hört. Hörde du det? Nej. Den bara... Mike, did you... I heard that you talked about the mirror. What's about the mirror? Can you please tell me? Three. Siffran. Three. Is that how many spirits or... Vi tre. We are three persons. Is that what you mean? Don't you want us to be three? I can come closer to this. Don't worry. Worry about what? Is it... Enough. You don't want me to walk anymore? It's okay, I can stand here. What is this? Is this a mirror? Jag känner att den loopar nu. Vänta, nej men vänta. Vi kan det så här. Testa nu bara lite. Can you tell me what you mean by 60 or 3? What do you mean? What will happen if I touch... Get it. What will happen if I touch the mirror? Can I touch it? Is it okay, Mike? I will touch the mirror now. I touched it. Is something going to happen now? So, are you from Poland originally, or...? No. Where are you from? Can you tell me what country you are from? Or maybe your name? Alone. Are you alone in this house? Vi har typ inte varit någonting alls i köket. Så jag tänker vi tänder upp lite ljus. Alltså så här, återigen, den här rampodden. Jag tycker det är lite halvsjukt hur den här prata-lådan-apparaten har kört som fan. Askul. Men att den här inte har kört någonting. Nej, för den brukar ändå ge lite liksom. Ja, och liksom lite snabbt hur den fungerar är att det, man måste, alltså något fysiskt måste liksom... Inte fysiskt, men någon... Ja, nej men alltså okej, men något, alltså det är ett magnetfält här va? En vind kan inte göra någonting, alltså jag kan inte blåsa så att den gör någonting. Det måste vara någonting fan som kör. Och jag menar, i England, där kör det den som fan. Men vi sitter här och bara chillar, kanske snackar lite skit. Alltså jag har ju min teori på varför ni inte går igång. Ja, jag vet. Men antingen om vi kanske har någonting från något annat rum, eller om den här går igång. Eller jag vet inte vad. Men jag tycker ändå vi... Ska jag chilla lite i rummet? Vi har sagt det typ varje gång, men första gången vi åkte iväg och ingenting hände. Då var vi såhär, ja men det är bad timing, whatever. Det kanske händer nästa gång. Vi åker nästa gång, det händer ingenting stort. Vi åker en tredje gång, händer ingenting stort. Men alltså det finns vissa liksom såhär, folk och filmer där folk åker runt. Det händer saker 24, jag förstår verkligen inte. Men jag har tänkt på det nu. Det finns ju andra personer som åker runt och gör såna här videoklips. Mm. Runt om i, ja men såhär hemsökt ut och grejer. Ja.
kanske faktiskt ändå tar tillbaka lite det jag säger. Det är alltid kaos som åker runt överallt. Vi vet ju inte ifall de har varit i hus och det inte händer ett skit och de får bara skrota allt. För det här kan vi inte lägga upp för det blir ingen bra tv. Fattar du? Mm. Absolut, men ibland så de personerna lägger upp också typ såhär, ja vi ska till det här stället. Exakt. Att de säger så här, okej vi ska till det här stället. Ja, nej, ja, och, sen så, och då är det så här, ja men då måste de ju släppa det på alltså, vad. Alla de här videos man har sett på YouTube och på tv och allt vad det är när det är så här investigation, ghost hunters och allt vad det är. Engelsktalande som svenskar och vad det är. Händer ingenting i de här hemsökthusen de drar till så blir det inte bra tv. Blir det inte bra tv så blir det inga bra siffror. Och blir det inte bra siffror så är det inga pengar. Nej. Och i slutet av dagen så handlar ju tyvärr allt om pengar. Mm. Så jag menar, nu säger inte jag att folk står med fiskelinor och stagear grejer. Mm. Men det är ändå liksom... Mycket överdrivet, det kanske är liksom något så här. Vi säger att typ nu, vi har någon liten knackning, vi kanske vet att det är det här locket till exempel. Tänk att vi skulle reagera, shit vad var det där varje gång? Alltså så här, det blir att man typ överdriver allting. Istället för att tänka logiskt, vi är här för att utreda. Så då är det så här, som nu till exempel med spegeln. Vi går upp och bara, shit var det så? Man bygger upp lite spänning, man blir så här, wow, jävlar nu kanske det har hänt något. Kolla på kameran så var det inte så. Nu är det så här, nej tyvärr det var inte det. Lika tråkigt för oss som det är för er liksom. Men man ska ändå, det är bara att vara ärlig med. Vi hade lika gärna kunnat säga bara, spegeln var helt rak men vi glömde filmar. Alltså förstår jag vad jag menar? Ja. Allt det är ju våra starkaste verktyg. Och när saker och ting inte är som det ska, då reagerar vi på det. Det är därför vi blir så himla så här, när något är annorlunda. Och det är ju väldigt svårt för oss att förmedla till er. Vi kan ju bara berätta vad vi känner. Men det är också svårt alltså, att sätta sig in i det. Speciellt när rädsla och ångest här börjar krypa upp, då är det fan inte kul. Jag tänker mig att ni som tittar är det väldigt så här, alltså svårt att typ sätta sig in i den situationen, typ som i soffan. När, man, när jag säger en massa ord och ni känner ju en viss känsla. Ah, ja. Men när man kollar på det så tänker man bara så här, säkert, fan håller de på med? Ja. Det luktar fan bränt alltså. Ja, nu luktar det bränt igen. Men nu låser vi dörren här. Glasspinnen som jag la där på pianot har inte rört sig ett skit. Så vi har varit här närmare 12 timmar. Och det har mer eller mindre inte hänt någonting som vi egentligen var ute efter som vi hade hoppats på. Fan, det är så jävla synd. Hela vägen, alltså vi har väntat på den här tiden, ett halvår tror jag. Ja. För att just den här dagen, fredag den 13 är vi här dessutom. Och de grejerna som vi förväntade oss och ville få fram fick vi inte fram riktigt. Inte alls egentligen. Nej. Alltså, det är synd. Vi fick ju vissa saker som inte går att förklara. Ja. Men man hade velat ha något mer fysiskt. Ja, jag fattar helt och hållet hur det är för er som kollar. Kanske någon besvikelse och lite grejer. Och det är så här, det är jag också är jättebesviken, helt ärligt. Alltså det är så här, 6 lök, eller vad är det, 7 lök för en natt. Ja. Här då. För att... Flygbiljetter, bil, hotell, allt. Ja, nej, det är liksom, det kostar. Och det är så här, man är så jävla taggad på det. Och för liksom ingenting i princip. Och det är skittråkigt. Men det samtidigt, det hade lika gärna kunnat ha hänt någonting. Kanske, vi vet inte. Ja. Det är en gammel. Det är en gammel, verkligen. Men jag tycker ändå det har varit intressant att göra det här. Och det är som sagt, det var ändå lite kul att det var lite vågigt med att man först inte var rädd alls och sen var det läskigt. Det, var det, ner. Det är ändå så här, det är klart att vi vill att ni ska få känna liksom det som vi känner. Vi vill verkligen få det här jävla wow att det här händer. Men ändå det som, något det som har hänt med spiritboxen och allt det där och känslorna vi har haft, att det verkligen som du säger, det har gått upp och ner. Det tycker jag ändå är liksom bra, alltså nice om jag ska vara så. Och det negativa med det är ju bara att folk som kollar kan inte känna de känslorna liksom. Nej, exakt, men där hoppas man bara typ att, alltså att man kan försöka koppla och förstå. Oh. För att alltså, när man är i den situationen. Ja. Oh. Helt ärligt, tredje gången gilt var det här. Ja. Jag tror nästan att vi stänger lådan och... Jag tror också det. Inte jag någon mer alltså. Ja, det här var... Det här är nog sista gången tror jag vi gör det här. Man ska aldrig säga aldrig, såklart. Men jag menar, det är... Som det ser ut just nu, så... Ja. Får inte vi någon liksom värsting så här, det här kan vi inte liksom tacka nej till. Ja. Så tror jag inte att vi kommer göra det här igen. Och det är så här, återigen, det är så här, jag är ändå så här... Jag har sagt det flera gånger, men det är, så här, det är uppvuxen och bodde i 10 år liksom. Det händer liksom random shit ibland. Någon gång i månaden här och där, alltså lådor som drog ut och studsbollar som studsade i trappan, du vet, när ingen var, eller sen när man var hemma själv och du vet såhär random shit hände. Så jag ändå
upplevt lite halvsjuka grejer. Det jag skulle kunna stå och snacka i timmar. Mm. Men det hände grejer så jävla sällan. Det kunde vara flera månader det inte hade ett skit. Mm. Så jag menar att oddsen att det ska hända massa grejer när vi är här just nu. Jag har ingen aning. Hade vi kanske varit här varje natt i en månad eller en vecka eller två veckor. Kanske hade det. Så hade det... Då hade det kanske sett annorlunda ut. Men exakt. Jag menar vi kan inte bo här i en månad. Nej, för att höra lite knackningar eller en dörr som ska öppnas eller stängas. Man, mycket har väl med tur att göra. Man måste träffa in rätt dag. Ja. Och vi har otur där varje gång. Ja, varenda gång. Nej men det är ju så. Jag har också varit med om jättemycket saker och jag tror på det rakt av. Men det är som man säger. Det är, man måste kanske vara här oftare. Mm, det är det. Hörrni, tack så jättemycket för att ni har kollat. Ha det så bra. Tack så mycket. Tack.